I took a walk around the world to ease my troubled mind. I left my body lying somewhere in the sands of time. But I watched the world float to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. After all I knew it had to be something to do with you. I really don't mind what happens now and then, as long as you'll be my friend at the end. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman might, kryptonite. Put you back on solid ground. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman might, kryptonite. Kör vi? Ja, visst. Det är vi. Vad har vi gjort? Vi har käkat precis. Vi har inte ens lämnat den här flygplatsen. Det kan inte stå. Men nu ska vi gå till bilen. Då går vi till bilen. Vad hyr du en spräng? Skitbil, du kommer inte plats. Du får sitta i baksätet. Jag ligger ner. Bak. Fram och bak. Ska vi ta hissen en halv trappa? Där uppe bor man. Här nere ligger stranden. Funkar, eller hur? Det är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Vad är klockan? 7, 7:30. 7:30 på campet. Så här ser det ut. Volleyboll. Lite däck. Lite räcken. Ja, vi ska köra sen. Men nu ska vi tydligen surfa. Aha. Vi ska testa surfing. Surfkurser, jag vet inte riktigt varför, men det blir helt kul. Frukostlag. Frukost. Här är frukosten. Sex äggvitor. Jag bara lite käka till. Det är okej. Så här är bra view. Alltså jag måste ha en selfie här. Inte nu. Nej, vi måste ta. Nu kommer det till vägen.
Ja, ja. Selfie. Selfie. Change my attempt, good intentions. If you're from Iceland, you have to do CrossFit, yeah? No. CrossFit, yeah. You're the only two in Iceland that don't do CrossFit. Nej, de kör inte CrossFit. Nej, det syns inte. Det syns inte. Ja, nej, vad schysst. Ska vi vända oss så vi ser dem här? Ja. Oj. Så här kan man göra. Ja. Det är inte surfing. Men jag förväntar mig att du ska stå på händer på den här brädan. Det ska jag göra. När den åker. När den åker. Det, ja. Det lovar att det kommer vara för en halv sekund. Millisekund. Ja. Men det var som när jag körde på suppen i Sverige. Ja, bilden ser jättebra ut. Det ser perfekt ut. Det är för att lägga upp och så faller fall, jag ner. Gör det. Ja. Ja. Och någon, nej, det var någon som filmade dig. Ja, vi filmade. Och så plockade du ut den bilden som var bäst. Det är klart. Ni hör, it's all fake. Du, jag skulle, it's all fake. Jag kan säga så här. Jag skulle lagt ut videon om det inte var så att det var ett snyggt fall. Det var inget fult fall. Skulle det vara ett fult fall, då skulle jag, okej, det kan jag bjuda på. Det kan jag, det. Men det var så här, det var för vackert. Ja, okej. Hur som helst då. Nu ska vi testa att köra level 1. Jag har fått våtdräkt och brädor. Ja. Det blir faktiskt jävligt intressant. Vågorna börjar bli större, eller så har vi kommit närmare. Alla har ju smörjt in sig under ögon och på näsan. Näsa, ja. Men det har inte vi. Och, du behöver inte. Men jag satsar på den här endagsbrännan. Det är ju bara här en dag. Ja, så du måste ingen smörj så att man kanske blir lite brun. Helst ingen våtdräkt, men nu kommer vi bruda här. Vi kommer få en surfingbränna helt enkelt. Ja, helt enkelt. Händer, fötter och... Här kommer instruktörerna. De har lite mindre bräda. Ja. Det blir kul. Det är jävligt kul. Jävligt kul. Intressant. Jag har aldrig varit på någonting. Jag tror man har nytta av burpees när man ska upp. Ja, är man snabb på burpees. Jag upp, märkte det när jag körde suppen. Alltså att det var ju samma sak där. Man trycker upp sig snabbt. Ja. Och sen landar på fötterna. Och för det minns jag, det tränar man väldigt mycket. När jag surfade för 14 år sedan i Australien, då fick man träna bara på land första dagen i flera timmar, att bara ställa sig upp på brädan. Och det var precis som burpee. Men, och så landa i surfställning. Och då har vi någonting lite annat. Alltså, jag är lite orolig, för till och med instruktören har smörjt in sitt ansikte. Jag vet. Det har inte dina brädda eller något. Jag tror det speglar sig från vattnet och så bränner man sönder sig. Förmodligen. Och plus att det är saltvatten. Ja. Det är, men det är några tjejer här som inte har smörjt sig, så det är, jag är lite på dem. Ja, jag är lite på dem. Vi kör på det. Ja. Men vi får se vad vi ska göra. Jag tror vi ska lyssna på honom här. Och... Vi byter skal. Nu byter vi skal så att vi kan filma i vattnet. Ja.
Se ifall vi lyckas med det. Om vi kan ta med oss bilen på något ja, sätt. Ja, men på något sätt. Ja. If I could be like them, I would give anything just to live one day here in those shoes. If I could be like them, what would I do? What would I do? Ja, då är vi färdiga. Hur länge har du hållit på? 2-3 timmar? 2 timmar? Ja, 2 timmar har vi försökt surfa. Nej, men vi kom upp några gånger. Du fick några vågor. Du fick kanske 5-6. Ja, 4-5. Jag fick 3 vågor där jag liksom kom upp och gled fram. Men jag fick ingen bra fart. Nej, men det är svårare än man tror. Man måste ha tålamod, det är ju inte jag känd för att ha. Nej, alltså inte jag heller. Vi tog alla vågor. Alla vågor som fanns skulle du försöka ta. Men ja, så är det. Och sen när man har försökt ta vågorna, sen när man är på väg ut, då kommer alla bra vågor. Då kommer de bra vågorna. Och sen när man är där ute, då kommer inga bra vågor. Nej, då måste man vänta typ en halvtimme tills det kommer någon. Och sen är alla vågor, de är alltid bredvid en. Har du tänkt på det? Ja. Om man är på ett ställe, så är vågorna 5 meter till vänster eller 5 meter till höger? Ja, fast vi var faktiskt jävligt dåliga. Vi stod i mitten. Och de sa till oss att vi skulle ställa oss. Men alla stod ju där på vänster. Ja. Det är ju där de bra vågorna är. Ja. Ja. Ja, men det ska bli bättre vågor har de sagt till oktober. Ja. Då ska det kommer vara lite högre och det blir lättare. För det blir mer fart. Och det är faktiskt, det märkte jag, när man får upp farten var det lättare att ställa sig upp. Och ja. Då glider man bättre. När man inte hade fart, det var då man tippade sidorna. Ja, precis. Balansen blir lättare med fart. Så det här kommer ni få göra nere i Portugal. Jävligt kul. På Pro Fitness Camp. Det blir grymt kul. Ja. Jag lovar det. Så att, ja, det är liksom en snabb burpee och sen stå upp. Så träna balans hemma, så ses vi. Kör burpees. Kör burpees. vad har vi gjort? Nej, men vi har precis testat boxen och utrustningen och sådär. Det kommer bli bra. Nu måste det fixas till lite grejer. Men, de har ju fixat det mesta. Det är mycket yta. Man kan bra köra yta. Många. Man kan dumpa vikter. Ja. Man kan köra muscle-ups, man kan köra pull-ups, man kan köra ringar. Man kan köra det mesta. Ja. Det är skitbra. Kettlebells, mycket vikter har de. Mycket vikter, och... Så vi testar lite slackline. Du var bra slackline, på det. Ja, jag sörg på det. Jag är grym på det. Jag var sämst. Jag ramlade med. Sen spelade vi pingis. Där var jag sämst på. Ja, där var jag bäst. Ja, vad har vi gjort med? Jag har faktiskt tävlat i pingis när jag var liten. När jag var 12-åring så, och gick i högstadiegymnasiet och tävlade pingis. Så de takterna kom tillbaka. Ja, Har det blodet? Nej, men så... Ja. Det finns mycket. De har... vad heter det? Fotboll. Bordsfotboll, heter det så? Ja, precis så här. Fotbollsspel. Ja. Spel, det är jävligt roligt. Volleybollplanen. Volleybollplan har de. Man kanske badminton där också. Ja. Badminton och rack.
Alltså det är jävligt kul camp faktiskt. Jävligt kul. Faktiskt. Jag är positivt imponerad. Jag också. Positivt överraskad. Jag tror det skulle vara mycket mindre. Och det kommer förmodligen se väldigt litet ut i GoPro för det är fisheye. Ja. Men det är det fan är bra. Det är bra ytor. Ja, bra ytor. Kommer vi köra bear crawl och shuttle runs? Det kommer ni få... Det hatar ni. Det vet vi att ni hatar. Ja, fan. Så det finns det yta för. Ja, men det är riktigt bra faktiskt. Så... ja. Jag har varit och reka lite simhall och lite löpartrails och sådär. Nu ska vi ner till stan och kolla lite restauranger. Bra backar finns det. Bra backar. Mycket backlöpning. Mycket backlöpning. Backintervaller. Gött. Ni kommer ju behöva en vecka semester efter den här semestern. Nej då. Det kommer vara en semester. Det här kommer vara semester. Tror inte att det är semester. Det kommer vara bra. Det kommer vara chill. Living risky, never scared. One closer to the edge. Nothing valued thing, no fear. Always wondering why you're here. All your purposes are gone. Nothing's right and nothing's wrong. Nothing ventured, nothing gained. Feel no sorrow.